Hejsan, den här videon blir väldigt kort, men det är så här att idag så avslutar tävlingen som jag har haft nu under en vecka, tror jag att det är, lite mindre en vecka kanske. Men i alla fall, tävlingen var i samarbete med Kids Brand Store och då kunde man vinna ett presentkort med värde 2000 kronor att köpa Bibelkläder för. För jag har ju då i samarbete med Kids Brand Store fått göra mitt klädmärke Bivel. Och då har jag då helt enkelt haft en tävlingen och idag måndag så har tävlingen avslutats. Och jag ska nu berätta vem vinnaren är. Och jag vill tacka alla som varit med i denna tävlingen. Jag tycker det är jätteroligt att ha tävlingar helt enkelt. Och det är liksom eftersom att jag vill ge tillbaka till er. För ni är världens bästa tittare och följare och ni är så himla underbara, jag älskar er, ni betyder hur mycket som helst för mig. Och då vill jag ge tillbaka till er. Vinnaren som får detta presentkortet är Amanda Norlin! Grattis till dig! Presentkortet är, jag tror faktiskt jag är redan på väg. Jajamän, det är på väg. Och då får du 2000 kronor att köpa Bibelkläder för. Och ja, grattis. Och tack till alla som varit med i den här tävlingen. Och ja, grattis ännu en gång. Och tack igen till alla som varit med i den här tävlingen. Utan er så kan jag ju inte ha någon tävling, för då hade ju inte någon velat vara med. Gilla denna videon ifall ni vill ha fler tävlingar i framtiden. Och ja, jag hoppas att ni tyckte var roligt att kolla på den här lilla korta videon. Så hörs vi! Hejdå!